Offentlig upphandling och IT-upphandlingar ska vi snacka om idag. Både IT och offentlig upphandling är två rättsområden. IT-relaterad juridik, bland annat, som vi arbetar mycket med på FOI:en. Och därutöver så är vi stora inom annan teknikintensiv bransch, som vi säger. Mycket entreprenad och fastigheter och industri i stort. Miljö och energi kan vi också nämna. Men idag ska vi snacka offentlig upphandling och det är super kul. LOU är min favoritlag och det förvånar många, men det är jätteskoj. Ja, nu man får lov att tycka det är lite lustigt. Men så är det. Vi säger vuxna saker i kostymer. Ja, precis. Det kan man säga. Vill du berätta? Nej, jag klarar mig nog utan. Kör du det? Ja, men ska jag berätta något om... Jag kan bara, när vi får tillfället så får vi marknadsföra oss lite också. FOI:en, konstigt namn. Det ska vara ett streck över O-et. FOI:en, det är ett norskt efternamn. Jaha, det är inspelning. Sorry. Förlåt. Så. Ja, vi jobbar mycket med teknik. FOI:en, ett norskt efternamn. Det ska vara ett streck där över, men vi har försvenskat det. Vi har en systerbyrå i Oslo. Annars finns vi i Stockholm, Göteborg... Och här i Malmö, där vi inte är så jättestora, vi är 20 man i Malmö och 80 totalt i Sverige. Det var vad jag ville säga. Så, tack. Jo, som sagt, vi har blivit inbjudna att snacka lite grann om det här. Idag så är vår utgångspunkt, som vi tog fasta på, vanliga misstag. Det låter så hårt att säga misstag, men det är ofta när vi jobbar ganska mycket med överprövningar, alltså överklaganden och olika offentliga upphandlingar. Och då stöter man på ganska ofta det vanligt förekommande misstag som vi ser upprepar sig. Och även missförstånd kring upphandlingslagarna i stort. Så det är vår utgångspunkt som vi har tagit fasta på. Dessförinnan kommer vi ge en liten bakgrund i upphandlingslagstiftningen. Vid årsskiftet fick vi nya upphandlingslagar som grundar sig i de här EU-direktiven som har varit väldigt omtalade, som ni kanske har hört. Sverige var sena med att implementera de här direktiven. Men nu är de på plats. Nästan 1000 paragrafer klubbades igenom. Inte riktigt alla gick igenom, men vi hoppas att det sista ska gå igenom snart också. Och sen tänkte vi ge då lite tips och försöka fokusera på närma oss vad som kan vara intressant för er att höra helt enkelt. Och så ger vi en liten sammanfattning och en liten frågestund om det finns frågor. Men innan vi drar igång med vårt anförande och vårt föredrag så tänkte vi att det kunde vara intressant att ha lite koll på vilka som är här idag. Så vi tänkte med en liten enkel handuppräckning att vi kanske kunde se om det finns någon offentlig beställare som är här. Nej? Ja, men en som representerar en offentlig beställare. Det är jätteintressant. Men vi förstod att vi kanske skulle ha lite mer leverantörsperspektivet idag. Hur många har erfarenhet av att lämna anbud i offentlig upphandling? Ja, men det är många. Ja, men kul. Bra. Då hoppas vi att det här ska bli väldigt handfast för er. Är det någon annan eller är det många som har erfarenhet av att hjälpa den upphandlande myndigheten i förberedelsearbetet av en upphandling? Lite? Ja, bra. För där finns det en nyhet i de nya lagarna som är bra att känna till som vi tänkte lyfta särskilt. Suveränt. Det här är utgångspunkterna. En vanlig grej som man kan säga lite övergripande som också gäller när det är IT-upphandlingar, alltså förhandlat förfarande som huvudregel gäller när det är vi pratar IT-upphandlingar. Och generellt som inte är så kännetecknad för IT-upphandling kanske, men det är i vart fall att man kanske missar att ta chansen att förhandla. Finns det förhandlingsmöjlighet så är det bra att uppmuntra den. Så det ska vi Andreas berätta lite mer om. Ett annat vanligt misstag, det är att man svarar för mycket eller för utförligt. Man kanske skickar med en instruktion eller liknande eller underlag som inte har efterfrågats. Och genom det så kan man lämna en otillåten reservation. Det här är jättevanligt och det låter så basic som man nästan inte tror. Men det är vanligt att man gör det. Och här är det nitiskt så man ska vara försiktig. Ett annat vanligt misstag är liksom andra sidan av myntet av det. Och det är att man glömmer bifoga en bilaga. Kanske har förbiseende eller lämna en uppgift. Man kanske inte svarar på exakt varenda liten fråga. Bara av rent förbiseende. Och det är också jättenötigt, så det ska man se upp för.
En annan grej som är viktigt att tänka på nu framöver, det är det vi kallar för konsultjäv. Om man är med i förberedelsefasen, man kanske tar fram de tekniska specifikationerna eller liknande, då gäller det att ha det i beaktan. För numera så finns det då en bestämmelse om detta i de nya lagarna. Och sist men inte minst, hur kan vi undvika de här lagarna? Ibland kan man det. Det finns undantag. Och vi ska prata lite grann om vilka undantagen finns, som finns. Men nu så ska vi först... inte riktigt än. Vill du säga... Fyll i. Nej, jag vill bara... Det var ju lite si och så med... Eller si och så. Det var ju... det olika bakgrund här till upphandlingsområdet. Linnea sa här, vi pratar om förhandling. Bara kort för er som inte har någon bekantskap med offentlig upphandling sedan tidigare. Det är ju så att det här regelverket påbjuder att staten, kommuner, offentliga myndigheter måste köpa in sina saker på ett visst sätt. De måste annonsera vad de tänker göra och de måste sedan då följa olika förfaranden. Och man pratar om öppet, selektivt och förhandlat förfarande. Och i grunden handlar det om att annonsera vad jag vill köpa, sen skriva ett förfrågningsunderlag och sen handlar det för leverantörerna att möta det. Och det är en helt binär övning oftast. Myndigheten ställer krav och anbudsgivarna svarar. Och det Linnea var inne på då, svara inte för mycket för då blir ni diskade. Det är 1-0 här. Men med det förhandlade förfarandet som vi kommer till sen så finns det då öppningar för att vara lite mindre binär. Precis, jättebra tillägg och förklaring till det. Suveränt. Jo, det här är de EU-direktiv som vi har på området som har resulterat i reviderad LOU, reviderad LUF. Vi pratar ju om klassisk sektor och försörjningssektor och LUF är tillämplig när man bedriver verksamhet inom energi eller vattentransport. Det är bara en annan upphandlingslag för de olika verksamheterna och sektorerna. Sen finns det även en ny lag om koncessioner. Syftena med de här direktiven är lite intressant att nämna. För det var bland annat att man skulle underlätta för små och medelstora företag. Det finns många som diskuterar det. Hur det är med det syftet, om det uppfylls. Men det var även att man skulle underlätta samhälleliga mål. Man skulle göra en allmän modernisering. Och främja innovation. Och det är ju väldigt intressant med innovation för att upphandling är ju ofta så att man ställer ju krav utifrån hur man vill, vad man vill anskaffa och sådär. Men syftet är nu att man ska kunna främja innovation lite mer. Ja, så är det. Och man vill skapa sunda förfaranden och klara vissa begrepp. Men i stora delar så handlar det egentligen bara om kodifiering av rättspraxis. EU-domstolen är ju vägledande avgöranden inom området. Och det man har gjort nu är att man har tagit EU-domstolens avgöranden och arbetat in dem i de nya lagarna så att det ska vara tydligt för alla vad som gäller, mer eller mindre. Men rättspraxis är jättestort på detta området och man kollar ofta på vad domstolen har sagt om vissa paragrafer. För att det är ofta så att det inte alltid är så tydligt, tyvärr. Även om vi klubbade igenom nästan 1000 paragrafer så är det ändå inte så att det är glasklart. Men det är en liten bakgrund. Många nya regler kommer de här reviderade lagarna. Och vi kommer beröra några av dem idag helt enkelt. Och nu så ska vi se. Är det din tur Andreas att prata om förhandlat förfarande? Det är härligt när man inte har gjort bilderna själv. Ja, det var ju som sagt som jag sa att det finns ju olika förfaranden som upphandlande myndigheter har att följa när de köper in varor, tjänster och byggentreprenader. Och nu hade vi inga beställare här. Så då kan vi snacka skit om dem, eller jag får säga. Det ska vi absolut inte göra. Men det här är ju då en nyhet som många beställare uppskattar i de nya i de här nya lagarna som kom vid årsskiftet. Nämligen det att förfarandet förhandlad upphandling, möjligheten till det utökas. Så ni som leverantörer kan nog förvänta er att mötas av detta i större utsträckning.
Vad är då ett förhandlat förfarande? Det kan ju vara bra att känna till även för en leverantör. Tidigare har det varit lite oklart hur det där ska gå till. Och det är väl fortfarande lite oklart hur det ska gå till. Men man har blivit lite mer tydlig i de här nya lagarna än vad man var tidigare. Och för den som är intresserad så kan man läsa i detalj hur det är uttryckt i lagtexten i de där paragraferna. Och enkelt uttryckt så kan man säga att en upphandlande myndighet får förhandla i 5 situationer. Varav de 4 första är svåra att dra någon skillnad mellan. Men det handlar om situationer där beställaren köper in någonting som behöver anpassas. Man kan inte bara ta en standard, det är inte bara Microsoft Office-paketet liksom. Utan det måste vara någon anpassning som är nödvändig. Det kanske innehåller något inslag av formgivning eller innovation, vad nu det är. Eller det man tänker sig anskaffa är komplext i någon mening. Det behöver inte bara vara tekniskt komplext. Det kan vara en komplex rättslig, alltså juridisk reglering. Det är mycket avtalsförhållanden hit och dit. Och det kan också vara en situation där man inte enkelt kan beskriva det man ska köpa genom hänvisning till någon teknisk specifikation och så vidare. Och sen den 5:e situationen, det är om man helt enkelt får in ogiltiga eller oacceptabla anbud. Så kan man också överväga detta. Och när det gäller er bransch, IT eller IT i vid mening i vart fall, så är ju många projekt komplexa. Så man kan nog säga att alla IT-upphandlingar som inte är standardprodukter från hyllan, där kommer man nog att se förhandlade upphandlingar. Och vi rekommenderar att beställarna använder det också, för det leder till ett bättre resultat helt enkelt än när man måste vara helt digital och ställa exakt krav på ditten och datten. Hur går då ett sånt här förfarande till? Jo, man annonserar sin avsikt att köpa något, ett IT-system. Man bjuder in, som det heter, bjuder in anbudsgivare som får då lämna in en anbudsansökan om att få delta. Och så gör man en prekvalificering. Man stämmer av att det här är kompetenta leverantörer som kan vara med i det här. Och sen så får de då ytterligare ett skott på sig att komma med anbud. Och utifrån de anbuden så inleder man då sen en förhandling. Och skillnaden mot en förhandling i det privata så att säga, är att det här blir lite mer ensidigt. Förhandlingen kommer att kretsa kring att anpassa anbuden till förfrågningsunderlaget. Snarare än att det är ett givande och tagande som man annars är van vid. Och vår rekommendation till beställare är då att det här förfrågningsunderlaget, att man utformar det på ett ganska öppet sätt. Ni kanske har hört talas om att man pratar om ska eller skallkrav och bör-krav och så vidare. Och då är det så här att den här förhandlingen, den får inte innebära att man avviker från ett skallkrav. Så att en beställare gör klokt i, som upphandlar ett IT-system, gör klokt i att inte ha så många skallkrav. Utan istället använda sig av bör-krav som man sen då låter fälla avgörandet i vilken leverantör man väljer. Inte knallhårda krav som alla måste uppfylla. Och ofta ser man att i sådana här upphandlingar att beställaren skickar ut ett avtalsförslag, ett modellkontrakt, vad det nu kan vara. Och sen så ska alla leverantörer acceptera det. Och då har de ju bundet ris kring egen rygg, för då, det kan man inte förhandla om då.
Så det gäller att uttrycka det här på rätt sätt. Och det gäller ju för leverantörer också att vara medvetna om de här ramarna så att det här blir bra. Men sen när man då har förhandlat i den meningen att man anpassar anbuden efter förfrågningsunderlaget. Man kanske har ställt krav på eller man kanske har utvärderingsgrunden som vi säger pris jämfört med kvalitet. Då kommer ju avgörandet att fällas vem som lämnar lägst pris med hänsyn till bäst kvalitet då, enligt vad man har definierat som kvalitet i det här förfrågningsunderlaget. Och då kan man till exempel förhandla om pris. Man kan kanske, om jag levererar 2 veckor snabbare fast lite högre pris, ja. Så, det är det förhandlingen kommer att röra sig kring då. Så att det är nog någonting ni kan förvänta er i högre grad. Och vi rekommenderar våra klienter som är beställare att använda detta. Tack. Jag tänker också i tillägg till det du säger, Andreas. Det finns ju grundläggande principer inom upphandlingsrätten som den upphandlande myndigheten måste följa. Bland annat lika behandling. Du måste behandla alla anbudsgivare lika. Och i liksom förhandlingssituationen så är det väldigt viktigt att ha det här i beaktan. Bland annat så får man ju inte avslöja för mycket om hur de andra ligger till någon annan. Det var ett rättsfall nyligen där det var en upphandlad myndighet som hade sagt sådär att ja, men om ni ska komma i fråga så behöver du sänka ditt pris ungefär med så här mycket. Och man hade gett alldeles för mycket information om vad den andra hade offererat. Och det var ju inte okej. Så det är väldigt viktigt att om ni är med i en förhandling, håll koll på det här. För ibland alla kan göra misstag. Ibland kan de hoppa i galen tunna helt enkelt. Men lika behandling gäller, och även anbudssekretessen då. Man får ju inte avslöja för mycket om de andra anbuden. Så det kan man lägga till som tillägg till det. Men det här ligger som en övergripande del kan man säga i upphandling av IT i bred bemärkelse. Med risk för att slå in lite öppna dörrar då. Ofta så är det ganska nitiska förfaranden. Och mot bakgrund av att vi har de olika grundläggande principerna. Lika behandling, att du inte får gynna någon anbudsgivare på bekostnad av någon annan. Och även principen om öppenhet och transparens. Så gäller då att en upphandlande myndighet är förhindrad att anta ett anbud som innehåller en otillåten reservation. Om man har uppställt som krav upphandlingen att anbudet ska vara giltigt så här länge. Och sen så kommer det in ett anbud, det kanske är skitbra. Men av förbiseende har de skickat med ett standardformulär som de brukar använda vid upphandling kanske. Och där framgår det att jag har standardformulerat så där att vårt anbud är giltigt så här länge. Och vips, det var en otillåten reservation. Och då är man förhindrad att anta det som en upphandlad myndighet. Och detta ser vi väldigt ofta. Och det känns nästan fjantigt ibland. För man förstår att det här inte har varit avsikten. Det kanske är ett grymt anbud på alla sätt och vis. Och en anbudsgivare som verkligen kommer leverera kanon. Men detta är jättevanligt. Så svara inte på mer än vad som efterfrågas. Finns det ett anbudsformulär med olika obligatoriska krav, sådana här skallkrav? Svara på dem noggrant, men svara inte mer. Och ofta kan man ju också kanske vilja bifoga, ja men vi har en företagsbeskrivning här, eller vi har någonting annat som man vill skicka med. Och så kanske det smyger sig in någonting litet, och det ska man passa sig för helt enkelt. För risken är att man blir utslängd och inte får vara med alls. Och det är så förärligt, det är jättetråkigt. Så det är lite så man kan fundera på. Instick? Ja, instick där. Alltså, om vi ska göra ett medskick till elleverantörer idag så är det just det här med reservationer som Linnea är inne på. Alltså, rätt ofta så när man får ett förfrågningsunderlag och så står man och funderar på, ska vi lämna anbud på detta? Och så ser man att ja, men de här villkor, de är inte kloka i huvudet. Och så svarar man, jo men vi är beredda att sälja det här eller leverera det här. Men då förutsätter det detta och detta. Då är man diskad.
Och det gäller även i förhandlad upphandling, om det är ett skallkrav. Vad, om jag får ställa en fråga till dig då, Andreas, vad skulle du säga, vad ska man göra då? Ska man svara, ja, vi uppfyller allting, och sen? Ja, sen, nej, men ja, om man vill ha kontraktet så då är det de villkoren som gäller. Eller så gör man det man, om man är i det förfarandet att anbudstiden inte har gått ut. Alltså det är inte imorgon vi ska lämna in anbudet, utan det är en tid kvar. Då kan man ju ställa frågor till upphandlande myndigheten. Och då finns det regler för hur sådana frågor och svar får lämnas och ges. Och det är viktigt att man följer dem. Men lämna inte in några anbud. Lägg inte ner tid på att lämna anbud som ni villkorar. Det är ingen idé. Utan red ut förutsättningarna först. Precis. Å andra sidan myntet av det här är ju att man kanske svarar för lite. Man kanske av förbiseende inte svarar på exakt alla de där små uppgifterna som de ville infoga. Man kanske styrker ett krav på ett avvikande sätt. Det är väldigt vanligt också att man har ju kapaciteten, man har ju kompetensen inom bolaget, men man skulle styrka det genom att bifoga CV. Och nu framgår vår kompetens i ett annat dokument. Alltså ni förstår det, ja, det här är jättevanligt och det är jättefjantigt. Alltså det är så fjantigt ibland att man måste slänga ut superbra anbudsgivare för att det är lite avvikelser. Och ibland kan ju det vara av rena administrativa karaktär. Alltså ibland finns det inte ens koppling till upphandlingsföremålet eller till upphandlingen i stort. Och då har våran tro varit väldigt länge, och egentligen upphandlingsjuristerna i stort har trott att krav som inte har någon större betydelse för upphandlingsföremålet, upphandlingen i stort eller utvärderingen, sådana krav är det inte proportionerligt att slänga ut en anbudsgivare för. Och då kommer vi till min favoritprincip av de grundläggande principerna. Proportionalitet. Alltså det är inte proportionerligt. Det är inte rimligt i förhållande till det stora hela. Och så har det varit. Det har kommit jättemycket rättsfall på detta. Och senast så har det kommit från högsta instans, högsta förvaltningsdomstolen. Och där har man prövat brister i obligatoriska krav i förhållande till den här lika behandlingsprincipen. Är det OK utifrån lika behandlingsprincipen att anta ett anbud som faktiskt innehåller en brist i ett obligatoriskt krav? Och där har då högsta instans i två olika domar uttalat att i de specifika fallen som de rörde var det inte okej i förhållande till lika behandlingsprincipen. Och detta har blivit jättestort i upphandlingsvärlden. Alla pratar om de här skallkravsdomarna och är mycket upprörande. Och så är det i mångt och mycket att man ska upprätthålla likabehandlingsprincipen och man ska inte anta anbud som inte då är rena. Men nu kommer vi till proportionalitetsprincipen. Det finns fortfarande utrymme, hävdar jag och många med mig. Och även kammarrätten i Jönköping kan man utläsa detta i en dom. Att när det fortfarande gäller sådana här obligatoriska krav eller krav som handlar om anbudsform och innehåll. I det här fallet så rörde det var Migrationsverket som gjorde en upphandling. Och där hade man ställt ett krav på att ni ska svara på de här frågorna. Och ni ska svara på de här ställena, alltså på föreskriven plats under vissa rubriker. Och så var det en anbudsgivare som hade avvikit från där. Alltså alla uppgifterna fanns i anbudet, men inte på exakt det stället som man skulle svara det på. Det blev en tolkningsfråga i sig i och för sig om man hade uppfyllt det eller inte. Men utöver det, där hon fick rätt, hon blev inte förkastad den anbudsgivaren, så uttalade kammarrätten i Jönköping att obligatoriska krav som endast har avsikt på anbudets form och utformning, de är inte proportionerliga att slänga ut en anbudsgivare avseende. Så om ni skulle hamna i en sån här situation, ni leverantörer, att ni har eller riskerar eller ni har blivit utslängda på grund av ett krav som ni uppfattar är så där lite löjligt
att det bara har med anbudsform och innehåll, att man inte har svarat på rätt ställe, eller till och med att man kanske har styrkt ett krav på ett avvikande sätt. Ja, ja, vi bifogar inte den där bilagan, men det framgår ju här att vi har den där kapaciteten och uppfyller det där kravet som ni efterfrågar. Om ni hamnar i en sån situation, då tycker jag att man ska beakta proportionalitetsprincipen och även andra rättsfall som finns på området. Och då finns det möjlighet att argumentera för att men det är inte proportionerligt att slänga ut oss. Vi kan bli den vinnande anbudsgivaren om vi får vara med i upphandlingen. Och det är väl ett tips till leverantörer. Kom ihåg, proportionalitetsprincipen, den lever. Den är inte död. Så det är väldigt viktigt, tycker jag, att komma ihåg. Och, ja, absolut. För du nämnde det här om CV tidigare. Mm. Och jag har varit med om ett fall där man så att säga får backa på det för att någon annan leverantör menar på att det var inte relevant med CV, så att säga. Att den upphandlande myndigheten fick backa i ett uppställt absolut, krav. Precis. Ja. Att det sågs inte som det kan ju vara så att frågan är alltså om man har uppställt ett krav på att bifoga ett CV och sen hade man backat från det kravet. Är det korrekt tolkat? Ja, ah. Det beror ju helt på hur det var utformat i det fallet, men det är ju vanligt förekommande att man kan ju hamna i olika överprövningssituationer. Jag tänkte bara generellt sett det här med CV, för principiellt, ofta är ju kanske upphandlingen dras ju över en längre tid. Mm. Och har man då ett antal med CV som är specialister och så vidare, det är ju ingenting som garanterar att de finns kvar när ja, precis. Kom, nej. Nej, det är ju inte säkert att den personalen som man offererar vid det här tillfället stannar. Ingen garanti för att de är kvar i bolaget, så att säga. Då kan man ju fråga sig att de CV ja, om det är rimligt, precis. Mm. Absolut. Fast ett rimligt krav kan ju vara att man ska styrka att man är kvalificerad att tillhandahålla en viss tjänst genom att ha person... Mm. Ja, så. Men det kan ju också vara i din fråga där att ja, vi ställer krav på 10 års erfarenhet för att koka kaffet. Ja, det är ju inte proportionerligt. Och då, det kan ju vara såna, ett sånt fall du... Ja. Nej. Ja, ja. Ja, jag, svaret är väl att det beror på. Det svarar alltid alla jurister alltid. Det klassiska juristsvaret. Ja. Ja, men det var just det här att man gick in på individnivå. Ja. Jag tror att det var där kanske som... Ja, och det är väl... en bra idé att undvika det, så att säga, för folk kan ju röra på sig. Man vet ju inte vem som är kvar i bolaget vid ett senare tillfälle. Och då ser man väl oftast att man utformar krav så som Andreas är inne på. Att man inom bolaget ska ha en viss kompetens och inte knyta det till en viss person. För det kan ju, det är ju ingen garanti för att de finns kvar. Men jättebra input, kul. Ja, den här nya bestämmelsen, du har en till input. Vi kan bara lägga till det, alltså i anslutning till detta, att det vi pratar om nu, upphandlingsjuridik och upphandlingsregelverket, det styr ju hur man upphandlar någonting. Men när man har träffat avtal, då är ju de här reglerna mer eller mindre oväsentliga. Ja, om man inte gör någon ny anskaffning och det blir en otillåten direktupphandling. Så. Men i övrigt så kan man ju bortse från det. Då blir det ju snarare en avtalsfråga. Och då kan det ju vara ett avtalsbrott. Har man åtagit sig att tillhandahålla person X under 5 år och så säger han upp sig. Ja, då blir det ett avtalsbrott möjligen. Mm. Absolut. Ja. Det finns en ny bestämmelse som vi lite enkelt kallar för konsultjäv. Och det handlar om en anbudssökande eller anbudsgivare har deltagit i förberedelsefasen
av en upphandling, alltså inför en upphandling, kanske till att utforma tekniska specifikationer eller brainstorma kring behovet, vad är det man vill ha och liknande. Då förutsätts den här konsulten, säger vi, har fått ett visst informationsövertag. Man har ju varit och jobbat nära den upphandlande myndigheten och fått en viss information om det som komma skall, upphandlingen. Då finns det en bestämmelse som säger att i första hand så är det helt ok. Du får vara med i förberedelsefasen och sen även vara med och lämna anbud och kanske till och med vinna upphandlingen och sen då utföra tjänsterna eller leverera de här varorna som det gäller. Det är utgångspunkten. Men den upphandlande myndigheten har en skyldighet att utjämna det här informationsövertaget. Så den informationen som konsulten har fått i förberedelsefasen, om den har relevans för upphandlingen, så ska den informationen även ges till de potentiella anbudsgivarna. Bestämmelsen säger inte riktigt hur det här ska gå till, men man skulle kunna tänka sig att man i annonsen eller förfrågningsunderlaget lämnar den informationen som kan vara relevant, bakgrundsinfon som kan vara aktuell då. Men om det är så att konsulten i fråga har fått en otillbörlig fördel, att man inte kan utjämna informationsövertaget, ja, då finns det en risk för uteslutning. Den upphandlande myndigheten får, det är ingen skyldighet, men man får utesluta konsulten i fråga. Och innan det här sker så ska konsulten få möjlighet att presentera sitt underlag för varför förberedelsearbetet inte har gett en konkurrensnedvridning. Och det här är någonting som sagt, är en ny bestämmelse, men det kan få ganska stora verkningar. Och det är väl kanske framförallt en affärsmässig aspekt man får klura på. För man riskerar ju att kanske inte få vara med om den stora delen, själva kontraktet, om man är med och arbetar i förberedelsefasen. Och det här är som sagt nytt. Vi vet inte riktigt hur det ska gå till. Hur ska informationsutjämningen ske? Inom vilken tidsfrist ska jag få lov att försvara mig om jag blir ifrågasatt som konsult? Det vet vi inte riktigt än, utan det återstår att se. Men det här är någonting som vi vill flagga upp. Och då vill vi bara att ni ska ha med er leverantörer att överväg den här eventuella risken. Så att man inte blir utesluten senare. Ja, ja, jag känner igen det där. Och nej. Det är väldigt komplext med information. Du har ju suttit och haft interna dialog och känt på människor och känslor. Precis. Personal, yeah. Som du omöjligt kan kanske bevisa av en merit. Yeah. Så jag kan ju tänka mig att den upphandlade parten står inför den här bevisbördan, att de måste lämna ut den här informationen på något sätt till de andra. Drar sig på detta. För, absolut. Det är väldigt stort arbete bara mot den här frågan. Ja, absolut, absolut. Effekten av detta är att man tänker sig för att tala om. Ja. Precis, precis. Och när jag har förberett inför det här så har jag försökt läsa på, men hur ska det gå till? Var liksom, finns det någon som har beskrivit det här innan, alltså i förarbetena till lagen och sådär? Men det är inte väl beskrivet, utan det här blir en liten sån här paragraf som vi kanske får pröva i domstol helt enkelt. Och det finns ju också alltså, väldigt stor risk för att se att den upphandlande myndigheten tycker att men nu har vi har utjämnat informationsövertaget, det här är inga problem. Man tillåter att konsulten får vara med i upphandlingen, men senare så får någon annan leverantör reda på det här. Och säger, men hallå, inte undra på att de vann, de fick ju vara med och utforma hela. Alltså, ni förstår, det här kan bli jättestort. Och vi får se. Jätteintressant input. Jag har förstått att det här är någonting som kommer diskuteras framöver. Ja, nu kommer vi till våran slutkläm också, som Andreas ska prata om. När man kan undslippa det här. Det finns ju undantag, som sagt. Jaha. Varsågod. Alltså den absolut vanligaste frågan vi får från såväl beställare som leverantörer, det är ju det här upphandlingsregelverket, det är ju jädra krångligt, kan vi inte slippa? Och det är ju sällan man kan det. Men det finns ändå några undantag. Och vi har tagit fram några här
som vi tänkte kunde vara intressanta i IT-branschen. Det finns andra. Men det första man kan tänka på, det är ju att upp till ett visst belopp så kan en upphandlande myndighet göra en så kallad direktupphandling. Och vilka belopp är det? Då får jag micken. För den klassiska sektorn är det ungefär 500 000. Och för den här försörjningssektorn, om vi är inom energiverksamhet, så är det knappt 1 miljon. Och då ska man beräkna direktupphandlingar av samma slag under hela räkenskapsåret. Så om man har haft massa små konsulttjänster, säg att man har varit inne och hjälpt till sen upphandlade myndigheten, då ska alla mina tjänster av samma slag räknas samman till ett beloppsgräns då, som då är 500 000 eller 1 miljon. Och det ska också domstolarna ta ställning till, vad nu samma slag är. För det kan man, som jag, ägna ett helt examensarbete åt utan att komma fram till något. Men nu ska Högsta förvaltningsdomstolen avgöra det också. Jag kan nämna det är lite intressant, för det är anledningen av det här Slussen-projektet i Stockholm. Stockholms kommun direktupphandlade 4 konsulter och åberopade det här undantaget och sa att det här är 4 olika konsulter. Vi har anlitat dem för att de har olika kompetens, olika bakgrund, och vi vill att de ska ge sin input i det här Slussen-projektet. Men nu får vi se om det är så att det är samma tjänster, alltså samma konsulttjänster, eller om det är olika. En av dem var jurist, och det tror jag kanske är en annan tjänst i vart fall. Men var de 4 på samma företag, eller var det olika? Nej. Nej, så som jag har förstått när jag läste så har de varit olika. Det var ju tekniska konsulter, 3 av dem, och det är väl framförallt de här då, var en teknisk konsult. Men de var anlitade för att de hade olika input, de hade olika utbildningsbakgrunder och olika, om jag ska säga, spetskompetenser. Men ja. Men om det är en lösning så är det produkt och tjänst tillsammans och det per år? Ja, det kan man. Det finns faktiskt ett annat rättsfall om det, där man sa det. Det var faktiskt en IT, ska vi säga, man köpte ett, ja, men en vara, så liksom en IT-produkt. Och sen så senare så köpte man implementeringen, tjänsten av det. Men det var inte okej, då slog de ihop det. Och då överskrevs direktupphandlingsgränsen. Så att det kan även vara både och. Man ser direktupphandlingar, så det kan vara både tjänster och varor. Och så. Mm. Men det är per år? Per räkenskapsår. Mm. Det här är lite också mitt favoritämne, så förlåt Andreas, nu får du tillbaka den. Linnea skrev sitt examensarbete om just direktupphandlingar av samma slag, så vi får inte låta henne prata på. Det var ju en liten djärv rubrik där, våga åberopa undantag. Alltså det är ju en uppmaning som riktar sig till beställarna då. För er leverantör, ni råder ju inte över detta, utan det är ju beställarna som, de upphandlande myndigheterna som är skyldiga att tillämpa den här lagstiftningen. Det ni leverantörer riskerar, det är ju numera sedan de förra upphandlingslagarna kom 2007, att ni riskerar att få kontrakt som ni har ingått med upphandlande myndigheter på ett regelvidrigt sätt ogiltigt förklarade. Så det är ju er risk så att säga. Men annars är ju all börda på beställaren. Och det kan ju innebära att det, man kan ju tycka som leverantör, ja men det här kan ni väl direkt upphandla eller sådär. Och då gäller det ju att förmå beställaren att våga detta. Gjuta mod i dem på något sätt. Och det, alla är ju rädda för att göra fel, så det kan ju vara, ha sina problem med det. Men då kan ni anlita oss, så skriver vi ett brev på vårt brevpapper, så kanske de blir lugna. Nej. Ett annat undantag som kanske inte alla IT-branschen kan använda, men levererar man till stadsnätsverksamhet, fiberutbyggnad, bredband. Det är ju rena Klondike i den branschen, har jag förstått. Då kan man utnyttja något som kallas telekomundantaget. Då behöver nämligen en det är ofta kommunala energibolag som bygger bredbandsnät i städerna. Och de anskaffningarna som sker till det, de projekten, behöver inte upphandlas enligt det här regelverket då. Sen har vi 4 punkter här. Det är egentligen inga undantag, utan det är då situationer där man kan använda ett förhandlat förfarande utan föregående annonsering. Det vill säga i praktiken direktupphandling.
Och det är om det finns tekniska skäl. Det här är jädrigt knepigt. Det är, nu kommer jag inte på något exempel, men det hänger ofta samman med att det är kanske en komplettering av någon tidigare leverans. Det finns bara en som kan utföra det här till en rimlig ekonomisk peng, så att säga. Då kan man åberopa det. Det finns också situationer där någon har ett patent på någonting. Ja, då är man ju så illa tvungen att köpa av honom. Och i IT-branschen, ja, datorprogram skyddas ju av upphovsrätt. Och då tänker ni så här, ja men fine, då är jag ju hemma. Eftersom jag har upphovsrätten till min programvara så behöver vi inte ha någon upphandling här. Men då är regeln den att det här ses ju som då ett undantag från lagstiftningen, och undantag ska tillämpas restriktivt. Och då kan man bara använda det här om det inte finns någon rimlig alternativ lösning. Och det gör det ju ofta i systemleveranser. Man behöver ju inte köpa just det kundinformationssystemet. Man kan ju rimligen ha ett annat. Så. Men är det något väldigt, väldigt unikt? Kommer jag inte heller på. Men flygledarsystem, jag vet inte. Så skulle man möjligen kunna använda sig av det. Och som sagt, är det kompletterande varuleveranser eller man upprepar... Man har utfört tjänsten tidigare och det är liksom ekonomiskt rimligt att man fortsätter med det. Då är det okej. Okay. Man kan dock lägga till att i de här situationerna så måste det tidigare arbetet eller leveransen varit upphandlad enligt konstens alla regler. Och man måste i den upphandlingen också ha angett att man eventuellt kommer utnyttja det här i framtiden. Enkelt uttryckt, optioner. Och det är som sagt upphandlande myndigheten som har all bevisbörda för att det här har gått rätt till. Men ni måste ändå vara medvetna om det för att ni riskerar att få era kontrakt ogiltigt förklarade. Precis. Det är inte så enkelt att göra affärer med det offentliga alltid. Mycket att tänka på. Avslutningsvis. Här har vi dem. Visa er förhandlingsvilja. Ja, alltså ta chansen om den finns. Och var inte överambitiös, svara på det som efterfrågas och inga överflödiga bilagor. Och så ska man såklart vara noggrann, svara på det som efterfrågas. Men om ni skulle hamna i den situationen att ni blir orättvist diskvalificerade eller förkastade, kom ihåg proportionalitetsprincipen. Jag tycker att vi ska använda den lite mer. Och var lite strategisk när vi pratar konsultarbete mot den upphandlande myndigheten. Vi vet inte riktigt hur den här regeln kommer slå, men det kan vara bra att tänka till före. Och finns det ett undantag så utmana och försök att det ska tillämpas. Yes.